När jag skapade kontot på webbkursen fick jag en hemkatalog och jag har även fått en databas. Den där databasen vill jag kunna hantera. Jag hanterar min databas antingen genom att surfa till webbkurs e-hvse phpmyadmin Eller så kan jag trycka längre ner på sidan hur gör man och jag kommer då till en länk där jag kan adress där jag kan trycka på den länken för att hantera min webbsida. Jag kommer hit. Jag matar in användarnamnet och lösenordet som jag har till, eh, till webbkursservern och det bör även vara samma uppgifter som du har till skolans övriga system. <hör> matar in den där och trycker på logga in knappen. Så här ser POP My Admin ut och jag kan hantera databasen om det och få massa information om databasen och så vidare. Om jag vill titta på mina databaser så har jag en databas. Den heter samma som mitt användarnamn. I den kan jag skapa nya tabeller. Just nu finns inga tabeller i den här databasen så jag vill skapa mig en ny tabell. Som heter medlemmar. Den ska ha tre kolumner. Så jag trycker på skapa på den där. I den här så matar jag in saker och ting som har med den här att göra. Jag vill ha ett ID. Jag vill ha ett eh, fornamn. Förnamn kan väl vara sådär. Jag vill ha lagrat även efternamn. Och eh, förnamn och efternamn ska vara Varkars. 50 långa kan de där vara och min ID ska vara av typen auto increment och den ska vara något 0 också. Så där, nu har jag skapat mig en tabell så jag trycker på spara knappen där. Så. I min databas i mcoh finns nu en tabell medlemmar innehållande ID, förnamn och efternamn. Jag kan nu i vanlig ordning lägga till information i den här. Låt oss säga att vi lägger till användaren Christian. Och efternamnet är Olsson. Sådär, och trycka trycker på körknappen. Här är en frågan som kommer att skickas och jag ser att den är skickad redan. Om jag tittar nu på mina medlemmar ser jag nu att min tabell har en post innehållande id förnamn och efternamn. Så på det här sättet så kan jag då skapa och hantera databasen med hjälp av POP med Admin. Vilket var det jag ville visa. Tack hej!